Hej Anna, jag vill visa dig någonting som finns här. Kul, vad var det för spännande? Mm, det är vår allra finaste skatt här i lokalsamlingen. Mm. Det här ska du se. Oj, här är ett album i finaste skinn med stadens gyllene vapen på. Mm. Och då är det så att år 1901 så bestämde stadsfullmäktigens gubbar, för det var verkligen gubbar då, att när det nu fanns en teknik som man hade hört talas om, som billigt skulle kunna avbilda staden, så bestämde man att 700 kronor skulle man avsätta för det här. Och då skulle man få 350 bilder. Mm. Och på den tiden så fanns det en fotograf här i stan som var på modet. Han hette Alfred Dahlgren och han fick uppdraget. Mm. Och han bestämde sig för att gå ut på söndagmorgnarna när det var väldigt folktomt på gatorna. Han ställde sig mitt i gatukorsningen och fotograferade åt alla väderstreck. Mm. Vi ser byggnaderna väldigt fint, men staden ser möjligtvis lite spöklik och tom ut. Han var fotograf. Han var fotograf. Mm, mm. Han var i första hand porträttfotograf. Mm, mm. Men han klarade det här med glans också. Vad är det vi ser på? Vad är det här för bilder som vi ser? Ja, det här är korsningen Järnbrogatan, så heter det Sankt Olofsgatan. Det är bild 16. Ja, här. Mm. Mm. Och det är kvarteret Sandbacken där biblioteket nu är inrymt. Mm, mm. Och vad vi ser här, det är det gamla mejeriet. Ja, just det. Visst är det fint? Ja, det är helt otroligt. Vilken skatt. Mm. Hur många finns det liknande böcker som den här i samlingen? Ja, det är så här att den här blev klar 1902. Mm. Och sen 7-8 år senare så gick han ut igen för att komplettera. Så då finns det cirka 200 bilder till i ytterligare ett album. Mm. Och i det här albumet var det 350 bilder. Så är det så här att negativen som är i form av glasplåtar, de finns på Glasmuseet. Men vi har själva originalet. Vi är väldigt malliga. Ja, det förstår jag. Om man tänker som arkivens dagar och temat som är framtid. Mm. Hur passar det in i... Ja, man var ju väldigt framsynt. För det var ju för framtida bruk som man fotograferade för att Uppsalaborna skulle kunna ta del av sin stadshistoria, inte minst den arkitektoniska dag. Mm, mm. Och på arkivens dag så kommer vi att visa den här bildsamlingen och också Oskar Blads samling. Oskar Blad, han var en flygfotograf som förevigade staden under 30-, 40- och 50-talet. Mm, mm. Han har tagit vyer över Uppsala. Ja, det har han. Olika delar. Ja. En sak jag glömde att säga, det var att en fotograf 100 år senare, Lars Lambert, han gick i Alfred Dahlgrens fotspår. Ja, ja. Så titta här ska du få se. Mm, mm. Då har han tagit med Dahlgrens bild och så har han själv fotat hur det ser ut nu. Mm. Och när tog han de här bilderna? Alltså? Precis 100 år senare. Ja, ja. Så. Mm. Mm. Så den kom till millennieskiftet. Och det beror ju på hur man ser på det. Men det är sällan som jag i alla fall säger så fint det blev när man rev och byggde ett nytt hus. Men det är en smaksak. Ja. Vad härligt när man lägger bilderna så här bredvid varandra så att man verkligen ser. Det är väldigt pedagogiskt. Ja. Och det här är en bok man kan låna. Ja visst. Ja. Ja.